värderingar. Frihet. Frihet är ett nödvändigt villkor för egenmakt. Frihet är vår möjlighet att utforska nya vägar och avvika från normen. Vår förmåga att se nya, annorlunda möjligheter och att kunna välja dem. Vår frihet avgörs av de maktrelationer vi lever under. Asymmetriska maktrelationer leder till någon aktör, individ eller institution har möjligheten att kontrollera andras kroppar eller tankar. Sådana maktrelationer begränsar vår frihet genom att parkera våra val. Det begränsar oss till och med genom att styra oss mot vad vi uppfattar är det enda alternativ vi har att välja mellan. Vi föds i många sådana maktrelationer som formar de sedvanor, normer, fördomar, vardagsrutiner växer upp i. Dessa maktrelationer är inte alltid av ondo, men behöver begränsas av förutsägbarhet och transparens. Om man inte kan lämna och forma maktrelationer på eget initiativ är man inte fri. För att stärka vår frihet behöver vi sprida makt mellan flera olika institutioner, aktörer och individer. Ingen enskild aktör eller sammanslutning av aktörer ska ensam ha makten att begränsa individers frihet genom att styra deras valmöjligheter och vilja. För att du ska vara fri att säga något måste det finnas mer än en person eller institution som kontrollerar medlen med vilka du kan säga saker, TV, radio och så vidare. Annars styrs dina valmöjligheter av den enda person eller institution. På samma sätt är du bara fri att lära dig något om det finns mer än en aktör som kontrollerar kunskapen och möjligheterna att tillskansa sig den. Fri information garanterar vår frihet. Vill du tillverka något som kräver en viss råvara? Din frihet att göra det är beroende av flera aktörer, handlar med just den råvaran. Vill du köpa en viss vara? Din frihet att göra det är beroende av att flera försäljare finns, så att ingen på eget bevåg kan neka dig köpet på godtyckliga grunder. Konkurrensutsatta marknader garanterar vår frihet. Vi kan aldrig som människor leva helt utanför maktrelationer. Men vi kan anstränga oss för att det som kvarstår präglas av symmetri, förutsägbarhet, reglering och transparens. Vi vill se maktrelationer som tillåter förändring, tillåter nyheter, tillåter individer att se nya möjligheter och valalternativ. Om vi samarbetar som egenmäktiga medmänniskor och om vi hjälps åt att stärka varandras valmöjligheter genom god utbildning, tillgång till information och grundläggande materiell välstånd, samtidigt som vi ser till att inte inskränka individens egenmakt, då är vi fria.